De dagliga kraven med att förbereda och skicka paket, stora kuvert och brev är en nödvändig del av att göra affärer. Du måste hålla koll på olika sorters brev och se till att alla får rätt porto och är förseglade. Det är precis detta som Connect Plus 500W från Pitney Bowes är utformat för. Den är robust, effektiv och lätt att använda. Connect Plus 500W förenklar bearbetningen och förbättrar resultaten. Om ett ord skulle beskriva hur Connect Plus-serien fungerar så är det intuitivt. Tack vare pekskärmen i färg blir användarutbildningen och den dagliga användningen hur enkelt som helst. Portot förändras ofta, men Connect Plus hjälper dig med detta genom att automatiskt meddela dig när förändringar görs och dessutom hämta de senaste portotabellerna så att du alltid är uppdaterad. Den klara, färgglada pekskärmen är lockande för både nyanställda och vardagsanvändare. Den avancerade tekniken underlättar ditt arbete oavsett om det handlar om vardagsposten eller dina speciella postbehov. Och sa vi snabb och pålitlig? Connect Plus 500W förseglar automatiskt brev som är upp till 16 mm tjocka samtidigt som den frankerar upp till 120 brev i minuten. Du kan lita på att Connect Plus 500W möter de kritiska tidsfristerna varje dag, exakt och korrekt, eftersom att funktionen Way on the Way, väg på vägen, ser till att varje brev har rätt porto. Och eftersom post idag kan vara både små och stora föremål, tunna och tjocka, kan Connect Plus 500W hantera dem alla. Med Pitney Bowes innovation Wow, Way on the Way, kan blandad post i olika storlekar och med olika vikt bearbetas i en enda postrunda. Du kan känna dig trygg i att du aldrig behöver gissa portot eller riskera att brev skickas tillbaka på grund av felfrankering. Med den platsbesparande vågen kan du väga och klassa små kuvert, tyngre brev och även jämföra leveransalternativ och specialtjänster direkt på pekskärmen. Om du ska skicka större föremål eller tjocka brev har du flera vågalternativ som väger dem snabbt och korrekt. Det är lätt att skriva ut frankeringsremsan och klistra fast den på försändelsen. Postprocessen är inte slut när portot är stämplat. I behov kan Connect Plus 500W hjälpa dig att rapportera din portoanvändning och dina avgifter utifrån avdelning, försändelseslag, viktgräns eller projekt. Med kontohanteringen kan du skapa en sammanfattnings- eller transaktionsrapport för specifika tidsperioder som du själv kan välja. Du kan till och med exportera uppgifter som kan användas för bearbetning i din dator. Med vårt kostnadsfria online-verktyg MyGraphics kan du snabbt och enkelt skapa meddelanden för kuverten direkt på din dator. Utskriften på Connect Plus ger dig flexibilitet att ändra kuvertmeddelandet, ord och grafik på bara några minuter. Du kan spara stora summor genom att förpassa färdigtryckta kuvert till det förflutna. Slipp tryckeriets handläggningstid och minska lagret med kuvert samtidigt som varje tryck kostar mindre. Med Connect Plus skriver du bara ut det du behöver när du behöver det. Vardagens krav kan vara omöjliga att förutse. Ändå litar folk på att jobbet blir gjort på rätt sätt och i rätt tid. Med sin avancerade teknik kan Connect Plus 500W hjälpa dig att hantera allt du kan ställas inför och möta dina dagliga tidsfrister exakt och korrekt varje gång. Connect Plus 500W från Pitney Bowes. Modern teknik som sparar pengar och bidrar till att ditt kontor fungerar smidigt,